Välkomna tillbaka till Mangold Insights investerardag. Vi har kommit fram till XP Chemistries och vi kommer att få träffa då Erik Nelson som har kommit hit. Välkommen. Tack så mycket. Varsågod och påbörja din presentation. Ja. Hej, lite kort om mig. Min bakgrund, jag är civilingenjör och doktor i kemiteknik. Fick min industriella skolning på Holmen där jag arbetade 9 år med processutveckling och affärsutveckling. Men idag så ska jag prata mer om capsaicin som är fokus för XP Chemistries verksamhet. Vi börjar titta på vad capsaicin är. Capsaicin är den heta molekylen som finns i chilifrukter. 2021 så delades Nobelpriset i medicin ut med koppling till capsaicin. Då hade man upptäckt interaktionen mellan en sensor i kroppen, TRPV1, och capsaicinmolekylen. Det är den sensorn som gör att vi känner hetta och värme, och det är också därför vår mumlighet när vi äter stark mat. Och capsaicin används ju i många tillämpningar. Traditionellt sett så får man fram capsaicin genom att extrahera det från torkad chilifrukt. Men torkad chili innehåller max 0,5% capsaicin, och då talar vi om de allra starkaste sorterna. På grund av det här låga innehållet så blir det en väldigt kostsam process att få fram ett bra capsaicin från chilifrukt. Och i XP Chemistries så har vi därför utvecklat en egen process där vi kan få fram ett 98% rent capsaicin med en kostnadseffektiv teknologi. Om vi tittar på bolaget XP Chemistries så är vi ett innovativt bioteknikföretag. Vi utvecklar, marknadsför och producerar hållbart capsaicin. Och vi gör det med en kostnadseffektiv, skalbar och patenterad process. Vi är verksamma inom 4 marknadsområden. Feed, det handlar om capsaicin som tillskott till djurfoder. Och det är bolagets högst prioriterade affärsområde och där vi ser de största intäkterna i framtiden. Vi arbetar även med capsaicin inom kosmetik. Och det handlar om att tillsätta capsaicin i kosmetiska produkter för att skapa en värmande känsla. I det här området har vi också ett dotterbolag som heter Xylocap som har 2 linementprodukter på svenska marknaden idag. Övriga marknadsområden som jag inte kommer gå in på så noggrant under dagens presentation, det är Life, där jag pratar om capsaicin mot kosttillskott och life science, och vårt område mot Protect, och där är det capsaicin för skydd mot skadedjur och även som ingrediens i självförsvarssprayer. Jag tänkte börja med att ge en tidslinje från starten av bolaget till vad vi är idag. 2015 så skickades de första patenten in för att kunna producera capsaicin med vår innovativa teknologi. Efter några års utveckling på labb så levererade vi första capsaicin-produkten till kunden 2019. 2020 så tog bolaget beslut att göra en långsiktig strategisk satsning på capsaicin som ingrediens i djurfoder. Och vi påbörjade då våra regulatoriska studier för att få produkten godkänd på detta. 2021 så bildades bolaget XP Chemistries som då innehöll all IP och teknik för att göra capsaicin-molekyler med vår teknologi. Och vi startade även bolagets produktionsanläggning i Södertälje. Senare samma år så genomförde vi vår IPO och listade på Nasdaq First North Growth Market. Samtidigt så förvärvade vi även vårt dotterbolag Xylocap. Under 2022 så kunde vi meddela att vi hade fått väldigt bra resultat i de här första studierna vi gjorde på vår regulatoriska resa för att få capsaicin godkänt i djurfoder. Under 2023 så slutförde vi alla studier och sammanställde vår ansökan. Och under februari förra veckan så skickade vi in ansökan till EU för att få capsaicin godkänt i djurfoder. Och det vi ser framåt här nu nästa år är att vi kan öppna en betydligt större marknad för capsaicin i djurfoder. Vi förväntar oss att få vårt godkännande under 2025 och då kunna påbörja försäljning mot djurfodermarknaden i EU. Bolagets team består av flertalet doktorer. Vi är 6 doktorer i kemi tillsammans. I styrelsen Armando Cordova, Jonas Afrén, tidigare varit med och startat bolaget OrganoClick som listades på Nasdaq First North 2015. Samson Afsaverki och Armando Cordova är då medgrundarna till XP Chemistries. Och vi har även Anna Svantes i styrelsen som är vd på dotterbolaget Xylocap AB. I teamet
Jag kan lyfta fram Xuan Chenglin som är en väldigt duktig organkemist och är den som har varit högst involverad i att göra vår process kommersiellt gångbar. Om vi fokuserar på vår teknologi, vad är det vi gör i vår process? Vi är först i världen och ensamma om att producera molekylen capsaicin från skogsråvaror. Vi gör det genom ett rent intermediat, och det är molekylen vanillin, samma molekyl som ni använder när ni bakar hemma. Med hjälp av en enzymatisk process kan vi då få fram vår capsaicinmolekyl genom att koppla på en fettsyra. Vår process är kostnadseffektiv, miljövänlig och skalbar. Och om man jämför då med traditionella processer att få fram capsaicin från chilifrukter, så finns det en stor begränsning i den processen. Det handlar om hur stor area behöver du ha för att få fram tillräckligt mycket chili för att kunna få fram några gram capsaicin i slutändan. Samtidigt har vi andra fördelar i vår process. När du extraherar feta molekyler från växter så kommer du anrika tungmetaller och även bekämpningsmedel som används vid odlingen. De kommer då med i den här capsaicinprodukten. Med vår process, eftersom vi använder rena intermediat, så behöver vi inte, har vi inte det bekymret. Och vi får fram en ren produkt, ett rentritt pulver, 98% renhet. Och nyckeln i vår process är användandet av vår enzymatiska katalys, där vi på ett väldigt effektivt sätt kan omvandla våra råvaror till produkt med väldigt höga utbyten och få väldigt få biprodukter. Och ända sedan början så har det varit ett väldigt tydligt fokus att vi ska skydda alla våra uppfinningar i bolaget. Vi har idag 3 patentfamiljer, 4 godkända patent som ger skydd fram till 2035. De här patenterna täcker då den grundläggande kemin för den här enzymatiska katalysen. Vår patentfamilj 3 som vi skickade in under 2021 har nu gått över i nationell fas. Och i dagsläget så har vi 9 patentansökningar. Kommer bli fler sen när vi går in i nationell fas i EU också. Här tittar vi på ett möjligt skydd fram till 2042. Och det här patentet täcker den utveckling vi har gjort för att göra om den här första processen vi hade till en kommersiellt gångbar och industriellt applicerbar process. Här har vi fått ett mycket positivt utlåtande från PCT som är de som handlägger patentansökningar. Jag har varit med och handlagt ungefär 12 olika patentansökningar genom min historia. Och det här är det patentet där vi har fått absolut bästa utlåtandet hittills. Inga anmärkningar på någonting. Och våra patentkonsulter förväntar sig att det här kan bli godkänt relativt snabbt, vilket i patentvärlden betyder inom 1-3 år. Så att vår teknologi är skyddad och vi känner oss väldigt bekväma med att vi kan stoppa andra från att göra samma sak som vi gör. Så jag går vidare till vårt affärsområde feed. Vi pratar om att använda den heta capsaicinmolekylen och tillsätta små mängder capsaicin till djurfoder för att få mer hälsosamma djur. Om man tittar på behovet som finns på marknaden idag, så till exempel inom EU, förr i tiden så tillsatte man antibiotika vid uppfödning av djur, framförallt uppfödning av kycklingar. Och det gjorde man därför att man såg att djuren höll sig mer friska och de växte till snabbare. Nackdelen med det var ju antibiotikaresistens. Och i EU är det helt förbjudet att använda antibiotika vid djuruppfödning, vilket är mycket bra. Och vi ser att det finns även många andra marknader följer efter här. Ska du exportera animaliska produkter till EU så får du inte använda antibiotika vid uppfödning. Så det som efterfrågan får är en hållbar alternativ till antibiotika, för att man tillsatte ju den antibiotikan av en anledning, och det är på grund av att patogener och stressfaktorer försämrar effektiviteten vid djuruppfödning. Och det vi har sett då med vårt capsaicin är att små tillskott, vi talar om 1-2 gram capsaicin per ton djurfoder, det leder till snabbare tillväxt, lägre förekomst av salmonella. Och flertal studier visar även på positiva effekter av capsaicin för andra djur, såsom nötkreatur och svin. Marknaden är väldigt stor. Om vi tittar globalt på djurfoder så handlar det om 1260 miljoner ton. Och varav det så är 526 miljoner ton kycklingfoder. Och
Om man tittar på värdet av marknaderna då, så djurtillskott globalt, tillskott till djurfoder globalt $41 miljarder. Och till kycklingar $15 miljarder. Och under 2022 så genomförde vi kommersiella tester med vår produkt. Vi testade produkten på över 1500 kycklingar. Man jämförde då en kontrollgrupp som fick foder utan kapsaicintillskott med grupper som har fått vårt kapsaicin i fodret 2 gram per ton. Vi kunde se en förbättring på 8,2% när det gäller produktiviteten per kvadratmeter. Och det är ju viktigt med ytan eftersom man växer upp kycklingar i stallar. Får du mer produktivitet per yta så kan du tjäna mer pengar på din infrastruktur. Den här ökningen i produktivitet berodde på att vi såg 36% lägre dödlighet för kycklingar som fick kapsaicin. De fick ett högre dagligt intag av foder. De åt 2,1% mer. Detta ledde till högre viktökning per dag och det är också högre viktökning per kilo foder de åt. Och tittar man på den här branschen så är det lågmarginalsbransch. 8,2% förbättring är väldigt stor förbättring. Och det betalar ju för kostnaden för att köpa in ett sånt här tillskott. Så varför säljer vi inte redan flertalet ton eller hundratals ton på den här marknaden? Och det handlar om regulatoriska godkännanden. Capsaicin från Chile används redan idag till djurfoder världen över. XP Chemistries har en ny, mer kostnadseffektiv process för att få fram det här capsaicinet. Men för en ny process, även om det är samma molekyl, så krävs regulatoriska godkännanden. I EU så handlar det om ett feed additive godkännande som hanteras av EFSA. Inom USA så heter godkännande som behövs grass feed, generally recognized as safe. Det hanteras av FDA. Vår strategi det är att först erhålla vårt godkännande, eller i alla fall ett utlåtande om att produkten kommer bli godkänd i EU och därefter utöka till andra strategiska marknader. Får vi det här godkännandet i EU så är det möjligheten till något som kallas för Certificate of Free Sale. Och det öppnar upp ett antal länder utanför EU också som tittar mer på hur EU och USA reglerar den här marknaden. Och vi har jobbat då sedan 2020 med att sammanställa vår ansökan, vår dossier. Det har varit ett mycket omfattande arbete. De viktigaste studierna startade vi 2020 och då fick vi resultat från dem 2022. Och det var väldigt viktiga resultat för oss. För här kunde vi svart på vitt visa att den molekylen vi producerar med vår process, den är inte toxisk i de nivåer som är relevant att ge till djuren. Vi kan också visa att den inte är cancerogen. Och det här är ju två saker som man måste klara av, annars är det ingen mening att gå vidare och arbeta vidare med ansökan. Men här fick vi helt rena resultat, väldigt, väldigt fina resultat som gjorde att vi såg att nu kan vi gå vidare och vi kan slutföra alla studier. Så att under resten av 2022 och 2023 så genomförde vi ett stort antal studier för att kunna sammanställa vår dossier. Jag har listat dem till höger här i sliden. Vi har fått önskvärda resultat i samtliga studier. Det finns ingen studie som är problematisk för oss, vilket känns väldigt skönt. Och under 2023 kunde vi därför sammanställa vår ansökan och vår dossier. Och under 2024 här nu så har vi jobbat med att skicka in den. Det är en stor process. 399 separata dokument som ska laddas upp i en webbportal och massa rader metadata för varje dokument. Men förra veckan blev vi klara och ansökan är inskickad. Det har nått en stor milstolpe för XP Chemistries. Framåt här nu. Vi står nu ansökan inlämnad. Och det vi söker för det är då för att få använda vårt capsaicin i djurfoder till alla djur inom EU. Jag visar bild på kycklingar här, men det är den lägst hängande frukten som vi ser det. Med den här ansökan som vi skickar in nu så kommer vi ha möjlighet att sälja capsaicin för även till nötkreatur, svin, fiskar, alla djur i EU. Framåt i ansökningsprocessen här så ser vi att nästa
checkpoint på listan. Det handlar om att EFSA ska göra klart en fullständighetskontroll av ansökan och återkomma till oss. Det ska de göra senast i april. Därefter kommer de börja då riskbedömningen av vår produkt. Och då går de igenom all den dokumentation som vi har försett EFSA med och utvärderar den vetenskapligt. Så att den viktigaste liksom tidpunkten här efter riskbedömningen, det handlar om att EFSA ska komma med ett vetenskapligt utlåtande. Och det bedömer vi att de kan göra i november-december 2024. När man genomgår en riskbedömning hos EFSA, även fast vi har försett dem all nödvändig information som de frågar efter, så kan det hända att de ställer ytterligare frågor till oss. Under den tiden som vi då behöver för att kunna svara på de frågorna så kommer tidsplanen för det här pausas och datumen skjuts fram. Men som det ser ut med de regelsatta tidsgränser som EFSA har på sig så är det möjligt att vi har ett vetenskapligt utlåtande i november-december. Och det här vetenskapliga utlåtandet, det är då en rådgivning till Europeiska kommissionen om att godkänna capsaicin. Och då har sen Europeiska kommissionen 90 dagar på sig att fatta ett beslut om godkännande. Och vi tittar på februari-mars 2025. När det godkännandet är på plats, då får vi börja sälja och leverera ordrar för djurfoder, för capsaicin till som djurfoder till skott. Och i och med att vi nu har lämnat in vår ansökan så hamnar Expertchemistry i en ny fas. Vi har haft ett väldigt stort fokus på att få klart alla resultat och studier och få den ansökan på plats bakåt i tiden här. Och det är just för att vi ser att det är en så viktig marknad. Vi talar om många 10 potenser större volym som går att sälja på den här marknaden. Det skapar helt andra skalfördelar för oss och kommer kunna skapa en lönsam affär kring det här med bra lönsamhet. Men det vi måste göra nu här, det handlar ju om att ställa om och fokusera mer av vår tid på leverantörskedjor och samarbete med distributörer och våra kunder. Och det är det vi kommer lägga fokus på framåt nu så att vi är redo att ta stora ordrar den dagen vi får godkännandet under 2025. Nu tänker jag gå vidare och tala kort om vårt affärsområde Cosmetics. Och här handlar det inte om djurfoder, här handlar det om konsumentprodukter som säljs på svenska marknaden idag. Användandet av capsaicin i liniment, det handlar om att det ger en väldigt skön varmande effekt på huden. Men inte bara huden som blir varm, utan den här effekten hjälper till att mjuka upp kroppen och det är väldigt, ger en väldigt skön lindring vid led- och muskelsmärtor. Tittar man på capsaicin utvunnet ur chili, så får man inte fram ett rent capsaicin därifrån, utan det är en fet, illaluktande olja som kommer ut med några få procents capsaicin i. Och det gör att de kosmetiska produkter som använder det som ingrediens, de får ju också en oönskad lukt och färg. Med hjälp att använda capsaicin från XP Chemistry kan man få fram en helt vit, transparent kräm med väldigt skön känsla. Och en exakt dos av capsaicin för att inte effekten ska bli för stark eller för svag. Och tittar vi då på dotterbolaget Xylocap som verkar inom det här området, så har Xylocap utvecklat två unika produkter, Xylocap Active och Xylocap Strong. Xylocap Active var den första produkten och under 2022 så lanserade Xylocap Strong där vi har fyrdubblat mängden capsaicin för att få fram Sveriges starkaste linementprodukt. Och jag har fått väldigt bra recensioner från våra kunder kring den här produkten. De säger att den ger en effekt som de inte får med andra liniment. Och vi använder en innovativ design av produkten att leverera den i form av en roll-on förpackning. Och eftersom att det är så pass kraftfullt liniment så är det väldigt viktigt att man bara kan behöva applicera den på precis den punkten som behandlingen behövs. Slippa få produkten på händer och framförallt slippa få det i ögon. Så det har varit väldigt uppskattad och vi ser då en lansering i maj på den här produkten, Xylocap Strong. Vi fick en försäljningstillväxt på helåret 2023 jämfört med 2022 på 90%. Så
försäljningen för Cyclab Strong har verkligen accelererat snabbt. Vi ser att det finns stor potential framåt här att växa ytterligare om det här området. Väldigt stor global marknad för topikal smärtlindring. Innehåller såklart fler produkter än bara linimentprodukter, men det finns ett stort utrymme för Cyclab att fortsätta växa och skapa en lönsam affär kring linimentprodukter. Ja. Avslutningsvis så vill jag bara förmedla att varför XP Chemistry är så pass intressant investering idag. Och vi står nu med inlämnad ansökan, ett långt arbete som har pågått under 4 år för att få fram den data som behövs för att få en godkänd produkt. Och under nästa år så ser vi en möjlighet att öppna en betydligt större marknad för bolaget för att skapa betydligt större omsättning och lönsamhet i bolaget. Vi har en unik teknologi som är patenterad och vi verkar på en marknad som handlar om att skapa ett mer hållbart sätt att producera vår mat. Tack för mig. Ja, men tack så jättemycket. Ja, nej, men det här är ju ingen snabb väg framåt, verkar det som. Det verkar ju ta lite tid. EU behöver mycket tid på sig. Är det normalt förhavande som EU har gett er? Ja, alltså det här är ju standardförfarandet och det är ju lagstadgat. Så det är ju maxgränser, det som jag presenterar när det gäller, handlar om tidslinjen för att få ett godkännande från den inlämnade ansökan. Men vi ser att EFSA tenderar på att använda sitt lagstadgade utrymme. Okej, så att det kan gå snabbare? Det är inte omöjligt, men av alla ansökningar jag har sett så har de använt sitt lagstadgade utrymme av tiden. Ja. Och om vi flyttar oss fram i tiden då, vi säger att det här kommer att få ett godkännande. Vad kommer det innebära för er? Det öppnar en helt ny marknad. De bekymren vi har haft på våra marknader då inom Protect och även försäljning av capsaicin till andra kosmetiska producenter. Det är väldigt intressanta affärer, men det är ganska, har varit lite för små volymer. Mm. När vi tittar på djurfodermarknaden så bara vi skulle komma in i någon procent eller en halv procent av den volymen djurfoder som produceras inom EU, så talar vi om hundratals ton ut från våra fabriker. Mm. Och hur har ni några planer idag på hur försäljningen ska gå till? Vi kommer att jobba integrerat med distributörer. Och den här marknaden, det finns fåtal stora kunder. Och det handlar om djuruppfödare som har egen produktion av djurfoder. Där de gör sin egen komponering. Där finns en möjlighet att sälja direkt till de här kunderna. Men den stora delen av marknaden förses via distributörer som köper vårt capsaicin. De formulerar en premix, alltså en blandning, en produkt som är lätt att dosera in i djurfoder med vårt capsaicin i. De har även möjlighet att blanda in andra ingredienser i den här premixprodukten och marknadsföra. Och det vi tillför på marknaden, om man tittar på, om man går på mässa för djurfoder till skott, så ser man att det finns flera hundra distributörer och bolag som säljer nästan samma sak. Och det handlar ju om att marknaden är så pass reglerad. Man får bara sälja det som finns godkännande för. Vi kom in med en helt ny, unik produkt som ingen annan kan sälja. Vi har en patenterad tillverkningsprocess. Vi kommer ha en produkt som skiljer sig. Och det kommer vara intressant för distributörerna att tillhandahålla den. Ja. Vi har en fråga från chatten här också. En som undrar då, av alla dessa större aktörer som finns på marknaden, har de visat något intresse för er? Absolut. Vi har ju jobbat regelbundet med som kundkontakt genom hela den här processen. Vi har väldigt stort intresse, haft intresse från väldigt stora bolag. Dock så är det här intresset alltid villkorat på att vi har ett godkännande. Och vi ser att det är det som kommer att öppna upp att få till de skarpa avtalen och få till. Nu när vi har en inlämnad ansökan, vi kan dela med oss av ansökan under sekretess. Det är möjligt att vi kommer kunna få till avtal redan innan vi har ett godkännande. Mm. Nej, men det finns ju en rad kycklinguppfödare där ute. Är det en grupp som ni har haft några samtal med?
Vi har ju framförallt vi har haft med vissa stora bolag, så har vi haft direkt kontakt med kycklinguppfödare. Men om man tittar på den främsta kontakten, det är ju till distributörer som redan har affär med de här kunderna. Och de känner ju marknaden och kunden nästan bättre än de känner sig själva. Så att vi känner oss ganska trygga genom att gå via distributörer. XP Chemistries kommer inte själva sälja djurfoder. Och vi kommer sälja vårt capsaicin som blir en ingrediens under djurfodertillverkningen. Och då går det via distributörer och mellanhänder. Ja, jag förstår vad din målsättning är för 2024 i alla fall. Du vill få det här avtalet på plats. Absolut. Det känns som det är nyckeln för er. Vi får hoppas att det går vägen. Tack så mycket. Tack så mycket.